Det är jättesvårt med demokrati när man inte får vara med och bestämma om vad som ska vara demokratiskt. När det kommer experter hela tiden och säger, men nu ska vi vara demokratiska. Om vi gör si och så och så och så, det är demokrati. Det, som jag sa inledningsvis, det blåser kalla vindar i vår värld. Och samtidigt så är mitt hopp, som jag började med. När människor kommer samman med visioner, då går det att förändra. Och det är därför vi sitter här idag. Nu måste en förändring till. För med den utveckling vi ser så kommer vi att landa väldigt fel. Tack. Ja, Pamodo. Vi har känt varandra länge och gjort massa resor ihop mentalt. Yes. Eller hur? Ja, och fysiskt också. Ja. Sverige, din resa från Gambia, komma hit. Din resa, bli förälder. Jag är ju jättenyfiken på, hur tänker du nu? Och vad skulle du vilja dela med dig till de andra? Yes. Först och främst, Annette. Jag säger alltid tack till Annette först för att utan Annette så hade jag inte varit här idag. Och så skulle jag vilja säga till er allihopa, bara titta på varandra en liten stund. Gör det, titta på varandra. Och så vill jag att ni vänder om och tittar på dörren där bakom er. Reflektera till att den är stängd. Så ska vi komma tillbaka till det. Jag kom hit 1996. Sverige då, Jordbro, var där jag hamnade. Utanförskapsområde, som det kallas för. Utvecklingen i Jordbro har inte gått framåt. Tvärtom. Och sådana här sammanhang, tack vare att jag jobbade, kämpade tillsammans med mina grabbar. Vi skapade en grupp som heter Panetos redan vid 97. Några år efter så stod vi på Melodifestivalen. Det mest klara och mest för mig som inte har alla de här förkunskaperna, som inte har gått de här, jag känner mig väldigt så här liten när jag står bredvid er med all kunskap, all professionalitet och all erfarenhet. Som inte har det, så jag har ju levt i Jordbro med tanken att jag skulle vilja bli någon och jag vill växa upp och ta en del och vara en del utav samhället. Lära mig svenska, komma in och få jobb, skaffa barn och familj, hus och allt det som man vill göra. Och jag vill påminna er allihopa att de som vill väl är så många fler än de som inte vill. Jag tror att vi alla är överens om det. Att vi som sitter här, vi vill väl för alla människor hela tiden. Men det finns en liten konstig twist i det hela. Om jag tittar runt i huset, det är bara jag som ser ut som jag gör i det här rummet. Förlåt, jag är med på Pers sida. Jag brukar ge de här jobbiga grejerna. Och den där dörren, den är fortfarande stängd. Och det finns massa dörrar som sitter här idag. Som fortfarande är stängda. Det är bara ni som vet. Och vi snackar demokrati. Det är jättesvårt med demokrati när man inte får vara med och bestämma om vad som ska vara demokratiskt. När det kommer experter hela tiden och säger, men nu ska vi vara demokratiska. Om vi gör si och så och så och så, det är demokrati. Det finns en stor tårta. Den här stora tårtan, ingredienserna till det, kommer ju från folket, vi. Vi skickar upp det till staten. Och sen tar staten till det och tillagar den här. Och de i sin tur ska ge tillbaka det till folket när det är tillagat och fint och klart. Och så ska vi dela på det. Men den här kåtan, den är jättekonstig, men det verkar alltid gå till vissa ställen, vissa områden, vissa myndigheter, vissa målgrupper och folkgrupper. Och så kommer det aldrig riktigt ner till gemene man, de som lagade det till början. Det enda gången ni ser det i förorten, och jag pratar för förorten mycket, för det är där jag uppväxt och verkar. Det enda gången ni kommer dit, det är nästan var fjärde år. Kan ni se den här tårtan igen? Och då är det inte jättelöst, men då är det så här dinglat så här. Om ni
Och så ger man något litet insats här och var. Och sen tänker man, varför händer det ingenting? Varför är de inte med? Varför är det fortfarande jättekonstigt att Jordbro, mitt i Jordbro, centralt, av de människorna som har rättigheter till att gå och rösta, så är det ytterst få som gör det. Det är väldigt låg procent som går och faktiskt röstar, även fast de har rättigheten att kunna göra det. Om du kollar andra ställen som liknar Jordbro, så är det samma problematik. Hur kommer det sig? Är det för att ingen vill ha det bra? Ingen vill ha det bättre? Ingen vill leva tryggt? Ingen vill känna att man är en del utav Sverige? För att vi älskar Sverige. Jag älskar Sverige. Jag vet att många fler älskar Sverige. Så det finns viktiga frågor som jag brottas med, som jag försöker förmedla. Känslor som jag försöker ge er allihopa. Och min resa har varit en exempel som jag kan verkligen ta med mig överallt vart jag än går. Håller föreläsningar, snackar om mänskliga rättigheter, men också mänskliga skyldigheter. Vad är vi skyldiga varandra? Jag kan inte siffrorna. Jag är inte lika smart som Per. Jag kan inte göra uträkningarna. Men jag kan säga till dig att tillsammans, det enda gången vi faktiskt kan göra förändring, det är när vi jobbar tillsammans. På lika villkor. Inte på grund av att jag faktiskt, ja, men jag ska rädda den där invandrarkillen Modo som inte kan någonting. Som inte kan bättre. Som kommer från Afrika. Ja. Men när man faktiskt ser, vet du vad? Du har också kunskap. Annette ringer och säger, Modo, du har faktiskt också någonting att säga i sammanhanget. Du är med. Jag gör dig inte en tjänst. Nej, du får jobb. Precis som alla andra. Kom, jobba med oss. Det är då förändringen sker. Det är då det händer saker. Och det är då dörrarna öppnas. Och det är då ni får dansa och pausa ännu mer. Det är allt jag hade att ge. Så länge. Birgitta, jag tänkte reflektion så här, Sverige. För oss alla. Vad gör 20-27-åringar i världen, i västvärlden? De går inte att rösta dem. Det är målgruppen, det spelar ingen roll. Det är den största målgruppen som inte går och röstar. Varför då? Därför att de flyttar hemifrån. Och så länge de är single strings så går de inte att rösta förrän de bildar familj igen. Då går man. Och det här har de forskat på. Och sen har de använt sociala medier för att få igång den här målgruppen att göra det som en social act, och det lyckas. Men jag tycker att det här är superduper intressant när vi pratar om att det är bara de där i förorten som inte går och röstar. Och det är bara... Nej, det är inte sant. Det är de mellan 20 och 27. Hallå, vad gör vi med dem? Hur ska vi få igång dem? Pamodo, vad har du för någon tanke där? Hur ska vi få igång de här 20-27-åringarna att gå och rösta? Ja, så fliggare kan det kallas ibland. De får ibland. Aldrig mer flytta hemifrån. Nej. Eller hur? Mamma, liksom. Yes. Ja. Stanna hemma för evigt. Ja, men det har vi nästan lyckats med i Stockholm, tycker jag. Så att, upp till 30 i varje fall. Ja. Gör vi det så har vi problemen löst. Nej, men jag tänker att det finns en tydlig plattform. Inte för att jag är anställd inom det, Studieförbundet Vuxenskolan, men för mig att komma in i svenska samhället, yeah. Det var väldigt tydligt, det var väldigt bra och det var väldigt så här välkomnande. Det är när jag började använda mig ut av studiecirklar. Helt plötsligt så satt jag i en sammanhang där jag var tvungen att samarbeta med några flera. Och jag var tvungen att strukturera upp min tid för att kunna göra min intresse. Jag var tvungen att skriva upp mina mål och drömmar om vad jag vill göra de närmaste 6 månaderna på den cirkeln. Och jag tänkte inte på att det här var så bra för mig för att komma in i samhället. Men det gjorde mig också väldigt mer medveten om föreningslivet. Vad jag hade för möjligheter faktiskt för att själv skapa för intressen. Jag behöver inte vänta på kommunen ska komma. Jag behöver inte vänta på att någon person utanför ska komma och rädda mig. Jag kunde faktiskt rädda mig själv. Genom att bara ta tag i saker och gå till Studieförbundet Vuxenskolan och säga till dem att vet ni vad, jag har jättetrevlig intresse och jag vill göra det. Hjälp mig. Det är en plattform som jag vet tydligt. Och de är
de går, i alla fall majoriteten kan jag säga, är inte beroende av att tjäna pengar. Plus minus noll, så är de klara. Och det för mig har varit avgörande. Och det är så jag skapade tillsammans med Panetos, och så vi skapade vägen ut då. Och det blev en organisation där ungdomarna kommer till. De behöver inte ha pengar, det är helt gratis. De kommer till mig, vi gör kamratcirklar. Och så utvecklar vi någonting som de vill göra. I en form där de får lära sig och samverka med andra människor. Och jag har haft hur många ungdomar som helst. Aldrig haft problem med färg, former, om du är rik, fattig eller vart du kommer ifrån. Och även det, den världen håller på att ruckas upp just nu. Ja. För att det finns människor som sitter högre upp som tycker att men, det där är inte så viktigt. Vi ger det till privatpersonerna som vet så mycket och kan så mycket, experterna. Tyvärr. Vi tar Bo och så tar vi Maria sen, så får reflektera på detta. Mm. Ja, men det är underbart.